Den ensitsigas omålade AIS 37 som jag har kollat i loggböckerna. Jag har 6 flygpass i där. 4 timmar och 17 minuter. Hur känns det att flyga i Viggen? Ja, det är kraftigt. Det är... Nu ser ni honom. Han kommer på lite höjd här. Och nu tänker ni på era öron. Jag ser föräldrar som har satt hörselkåpor på sina barn. Kloka föräldrar. Det gillar vi. Varsågod, Viggen. Slantänder, alltså ger förgas med förlättbrännkammare och så avlastar man vingarna lite grann så man nästan väger 0G och så är man på låg höjd och så bara skjuter iväg och man sitter som en liten, ja ni vet, i ryggstödet och det bär iväg. Jättehärligt. Man har bra sikt från cockpit, man har inga luftintag och sånt bakom sig. Och den här maskinen är byggd för de här korta vägbaserna vi har utnyttjat. Jag har tagit landsläget. Det visar att det är väldigt manövrerbar ägning då. Och få med det på bild. Ja, han är ju helt klart begränsad av det här tråkiga vädret vi har drabbats av idag. Men han kom i alla fall. Han ville visa upp sig och Swedish Air Force Historic Flight har en hel räcka med flygplan, Draken, Viggen, Tunnan, Lansen och en del propellerplan också och har ambitionen att hålla huvuddelen av jättepåken luftvärdiga fram till 2026 med flygplanet till det uppdraget. Jag tror det blir 2027 för då är och då får motorn att rikta sin dragkraft framåt.
Nosvingarna är försedda i bakkant med en klaff. Och den fälls ner när man fäller ut landstället. Inte alls som på Gripen där hela vingen är en roderyta. Rodern som man manövrerar flygplanet med sitter i bakkant på huvudvingen. Men nosvingen hjälper till att man kan få bra flygprestanda i låga fart. Så de sa igår när Gripen var här att bygga ett flygplan ska starta och landa på 500 meter. Ingen konst, fireprocessen är ju det varje dag. Att bygga ett flygplan som kommer upp i dubbla ljudhastigheter, det här är inte svårt. Men att bygga ett flygplan som gör bägge delarna, utan katapult, broms, vajer, fallskärm och så vidare, det är ingen annan som löser. Han ska inte landa, va? Han kanske sätter i hjulen och gör en studs här. Då kommer han åka lite grann andra på. Viggen har ju funnits i attackversion som sen gjordes om till att bli den attackversion med också spaningsförmåga. Spaningsviggen har byggts om till också få attackförmåga och sen hade vi en skolversion, en tvåsits. Det har föreningen som också byggdes av 249 stycken jaktviggen. Ett mycket bra jaktflygplan. Har en lite annorlunda motor, helt annorlunda radar, modernare vapen. Och de tog ju drift när de fortfarande var bra för att Gripen kom och gjorde jobbet bättre till vårt läge. Och där misstänker jag att han måste ha bränsle själv och ta sig mot en tankstation. Inte vilken tankstation som helst. Ja, för att få de här flygplanen luftvärdiga i det civila registret. För de är